Under juli månad så investerade jag 18 453 kronor i tre aktier och 11 fonder. Totalt fick jag in 2 140 kronor i utdelningar från Castellum, Sibus, SBB och Innovative Industrial Properties. I den här videon så kommer jag visa dig hur mina aktier och mina fonder har gått under juli månad på Avanza. Jag kommer också visa dig vad jag har köpt, för jag har inte sålt någonting. Och som alltid, tack så mycket till alla medlemmar som är med och stöttar kanalen. Om du vill läsa mer om hur man blir medlem, så läs här nedanför. Men tänk på att mina investeringar ska du inte se som någon rådgivning eller rekommendation, utan gör alltid din egna research innan du investerar i någonting. Nu hoppar vi in i skärmen! Det här året på börsen har ju inte gått jättekul, men äntligen i juli så såg vi en liten återhämtning. På Avanza så har vi ju då en månadsöversikt, så varje månad så får vi en liten rapport på hur det har gått under månaden. Hur gick ditt juli? visar min månad. Ditt totala värde ökade med plus 146 331 kr. Så totalt ungefär 14 000 i insättningar, 130 000 kr i utveckling, utdelningar uppgick till 2 140 kr. Jämfört med månaden innan så såg det ju helt klart bättre ut. Så här gick det för dig jämfört med snittet. Plus 16% i juli. Avancianens snitt plus 7% och OMXS30 8,5%. Och amerikanska börsen lite mer, plus 9%. Så betydligt bättre än månaden innan där jag låg långt under snittet. Den här månaden fick jag en liten återhämtning. Du kan tacka Hexatronic för den fina skjutsen. Yes, Hexatronic gick ju riktigt bra under förra månaden, plus 51 000 kronor. Sen har vi Castellum som också har studsat upp en del, plus 23 000 kronor och Played drygt 10 000 plus. På nedsidan så var det bara Innovative Industrial Properties och resten var plus. Som alltid gick det upp och ner. 6 juli plus 24 000 kronor och den 4 juli minus 15 000 kronor drygt. Så total överblick, plus 146 000 kronor plus 16 drygt 130 000 kronor upp och Hexatronic var bäst. Hur gick det för dig under juli månad? Skriv en kommentar här nedanför. Nu hoppar vi in på mina köp under juli månad. Under juli månad så har jag varit lite mer passiv. Jag har inte köpt så mycket aktier, men tre stycken aktier har jag handlat mer utav. Jag har köpt mer Castellum. Jag har köpt mer Investor. Och sen så ökade jag även en tusenlapp i Google Tracker. Resten är mina fonder som du kan se här. Det har ju varit ganska skönt att få se en liten studs tillbaks äntligen. Förhoppningsvis så ser vi nu att börsen börjar kanske ta sig tillbaka. Förhoppningsvis så toppar inflationen nu så att marknaden är lite mer positiv på sikt. Men en hög inflation och höjda räntor är ju aldrig bra för börsen. Men vi vet att aktier historiskt har varit den bästa investeringsformen. Och då menar jag ju även aktiefonder. Se till att vara långsiktig. Ha en lång sparhorisont när du investerar på börsen. Fortsätt att investera löpande. Det är omöjligt att veta när botten är nådd. Utan köp istället hela tiden lite grann. Köp stora stabila bolag. Köp lite fonder. Köp lite brett. Det var en liten kort recap om hur det har gått för mig under jul månad. Jag vill jättegärna veta ifall du har köpt någonting. Har du sålt någonting. Berätta hur det gick för din månad här nedanför. Och återigen tack så mycket till alla medlemmar som är och stöttar kanalen. Ha det så gött så ses vi i nästa video. Ciao!